tänker du kring det typen av beteendet? Det är inte nödvändigt överhuvudtaget, speciellt inte sån här match. Känner sig mot ett forna soldater typ. Han kan inte göra så, framförallt inte en träningsmatch. Jag vet inte om man kan kalla det fotboll. Då kommer han i full fart och bara karatekick. Viggo och Albin var här och pratade med spelaren som blev utvisad. Det var många som irriterade på bänken. Det var inte okej andra halvlek. Genom träningsmatch ska inte gå ut och försöka döda varandra liksom.